Hälsar Matt. Det här är vår första dag. Det roliga var, idag skulle det faktiskt vara dåligt väder. Så vi tänkte nästan att man skulle få ladda om lite inför kommande dagar. För man är ganska trött från Verbier-resan. Framförallt jag som var på stan och skidig ganska mycket. Känner fasen i ryggen. Jag var riktigt trött igår. Men så lite bonusdag. Kom upp. Få några åk i sol. Och ni som missade förra året, vi var här i Sörmatt förra året och gjorde en ganska bra video över hela området. Glöm inte att gå in och spana på den. Nu ska vi dra igång dagen här. Ja, nu får jag åka. Det har ju snöat den här typ 5 cm som ligger i pistan, så inte det här perfekt pistade. Så jag tror att vi kommer filma kommande dagar, kommer bli ännu finare. Så jag ska inte filma allt för mycket idag utan bara njuta av åkningen. Louisa, du har ju tagit en veckas semester. Ja. Härligt ändå med lite alpsemester. Ja, så drömmigt. Slippa jobba. Vi var ju på väg mot Dolomiterna där vi var i somras, men var ute lite väl sista sekunden, hade lite svårt att hitta boende. Så då fick det bli Schweiz. Nästa år blir det Dolomiterna. Nästa år ska det bli Dolomiterna. Skillnaden från när vi var här i fjol, då var vi här med Louisas familj. Och då hade vi bokat, eller Louisas mamma hade ju bokat alla lunchrestauranger och fixa i backen. Nu har vi ingen bokning och det är fullt på de mesta ställena. Så vi får bara ta lite som det kommer. Speciell lunch här med lite torkad korv och lite ost. Men utsikten, alltså. Bra. Kanske inte bästa lunch, men väldigt mysigt ställe. Eller hur? Mysig location. Så fin utsikt. Men ja, macka med torkad korv och lite ost. Det är ändå ok. Vad tycker du om den andra slalomfäder då? Vi ser vad matte de har. Som överallt annars. Nej, men de är faktiskt fina. Vad jävligt roligt. Jag nämnde ju redan tidigare både i Verbier och Engelberg. Så det är kul att åka runt på slalomskidor och få lite tryck, fina svängar. Och här kommer det då, när det kommer bli ännu finare pister, kommer det magiskt. Ni såg också att Kristoffersen vann VM på dem. VM-slalomen, ganska stort. Första året har de både ju vunnit världstävling och VM-guld. Ganska cool första säsongstart. Och kul var en del av sånt märke. Ni kommer se mer av Vandera Rainbow Sports framåt, lovar jag. Jag är ändå trött av en dag i backen med på hög höjd, sol och ändå ganska mycket åkning. Så i Verbier tog jag det jäkligt lugnt, men här har vi tillgång till gym. Så skönt att bara köra på. Jag körde 10 minuter cykeln, 10 rodd och 10 stak. Ska jag köra några styrkeövningar också. Thank you.
gäller ju att skåda. Det gäller ju att börja komma i riktigt bra form snart. Jag är dock i ganska bra basform. Min själva styrka tror jag är också viktigt. För innan jag blev uttagen så hade jag sagt det som mål att börja få upp lite styrka. Jag tycker det är så lätt under vintern att tappa från sommaren. Så nu jobbar jag på med lite styrka, men som sagt mycket cykling framåt. Dag två, vi ändå lite tur med vädret. Verkligen, så fint. Det är väl att det kanske är det som är vädret. Det är alltid fint. Men ganska magiskt första åk där. Superhärligt. Nästan orört. Andra lyfter upp. Ja. De där svängarna från toppen var helt magiska. En bra start på dagen. Vi drog upp, vi tog bara en kaffe innan vi drog upp i backen. Så tog vi några morgonåk här. Och tänkte försöka få oss något att äta, en liten lättare frukostmacka här bakom. Så här skulle varje morgon vara. Hur skulle du säga, vilken favorit är mellan Verbier och Zermatt? Svårt att säga kanske. Jag tycker ändå Zermatt. Alltså jag gillar skidåkningen lite mer här. Ja, men jag skulle nästan hålla med lite. Alltså, skidåkningen som vi haft här både i fjol och sen nu. Kanske ett snäppet, men vi pratar ju om att båda är ju liksom högt upp här, men ändå på något sätt. Sen finns det andra saker som är bättre i Verbier, men ja, Zermatt är fint. Nu kommer din bror bli besviken på att du säger Zermatt för Verbier. Men det är inte sällskapet vi pratar om, det är åkningen. Jag tänkte säga att det är ganska bra lunchbad. Det är ju det man säger hela tiden. Men magiskt kallt och platt med lite ost och skinkan. Nej, men jag bara tänkte på en sak. När man åker runt i pisten, du får ganska fin ställ på skidorna. Och mest åker jag runt och cruisar. Så det var lite kul. Jag fick en kommentar på Instagram igår. Där någon skrev såhär, wow, snyggt kört, men är du inte lite upprätt i överkroppen? Eller lite bak? Det jag svarade till honom var lite också såhär, så det beror på lite på vad man uträttar. Det finns ingen rätt eller fel, eller om du vill åka snabbt eller snyggt. Men som sagt, överkroppen, det är stor skillnad tycker jag. Jag jämför bara från när jag åkte slalom. Jag, min stil är ju lite kvar från just slalom, där jag försökte åka så snabbt som möjligt. Och där tycker jag, oftast hade jag en ganska rak överkropp. Han frågar ju varför jag inte är mer fälld. Skillnaden är att du vill inte komma för långt bak på skidorna. Så då när jag pratar om raka kropp kan man vara ganska upprätt. Men det är jäkligt viktigt här att du har ett krum. Och här, om du har ett krum, då gäller det att vara extremt stark. För då gäller det att orka och vara i den här positionen. För härifrån kan du jobba fram och sen våga skicka ut skidorna ganska mycket. Men sen får du, när du väl skickar fram skidorna, får du inte släppa krummet och hamna här. Men så länge du håller stark här, då går det att ligga på, för det annars man kan göra är att vara mycket mer fram. Men härifrån är det svårt att hela tiden accelerera ut lika mycket kraft i sväng, tycker jag, för man pratar slalom. Men om man ligger och kör stor slalom, då är det kanske bättre att ha en position lite mer stark över skidorna. Och härifrån är det lättare kanske att ligga och karva. Men som sagt, ni ser på filmerna, jag är ganska upprätt och ligger och kör här. Så lite layback, men också den stil jag har. Hur är min position då? Louis, din position är så att du kanske är lite mer, känns som du är lite mer, ligger lite mer samma hela tiden. Mm. Det jag skrev till den också, alla har olika stilar, men spana in Hirscher, tycker jag, när han körde slalom i en av åkarna som var extremt ganska upprätt, men också han tappar aldrig sin position.
trots att han var ganska upprätt och rak här, så var han ju så här bulletproof. Och då krävs det ganska mycket bålstyrka. Och den har man inte riktigt kvar nu på samma nivå. Ja, någon är, annars ligger jag bara och kör. Det jag försöker tänka lite, det kanske har fram händerna. Och framförallt, istället för att luta in den här, få ner den här armbågen lite. Och det jag ser att jag gör lite, det är att jag kanske tappar... Jag roterar mer med höften lite mycket. Jag skulle vilja ibland trycka in höften mer. Nu känns det som att jag såg i den här filmerna själv att jag höften roterar med över skidan lite mycket. Jag skulle vilja kunna bryta in den bättre. Fint åk. Snön ganska hård, men fortfarande lite så här sträv och greppig. Den här champagnebaren är så jäkla drömmig. Synd att man ska ner och köra cykelintervaller, annars hade vi kunnat ta ett glas champagne. Riktigt tråkigt. Ja, ja, nästa gång. Men alltså så här, vi har bara för bra just nu. Alltså man får tacksam vädret att ha så alla dagarna. Och idag var pisterna alltså topp. Så kul. Så jag tycker nästan vi ses imorgon. Det är sol idag igen. Helt otroligt. Men vi har faktiskt redan varit uppe och åkt skidor. Och var uppe och åkte med en av Mountain Studios ambassadörer, Nathan Taugwallner. Jäkla duktig skidåkare. Så... jag lägger in lite klippen från dagens åkning nu. Full speed. Ni såg några väldigt härliga morgonåk. Och som sagt, Nathans åkning, jäklar imponerande. Sjukt duktig, han jobbar ju som skidlärare här i byn. Och en av de bättre jag åkt med på länge. Hans stil i pisten, jäkligt cool. Och nu är vi på väg tillbaka till Engelberg. Vilken jävla vecka vi har haft. Verbier, nu Zermatt. Så sjukt tacksam. Och hoppas ni uppskattar all piståkning. Hörrni, vi ses snart igen när vi är tillbaka i Engelberg. Hej!